Vänner, i fredags eftermiddag var det många som ringde sina nära och kära i oro och förtvivlan. Många mötte ju de röster som de kände igen. Om det så var barnen eller familjen eller någon annan anhörig den älskade och kunde säga hej, kära bror, hej mamma. Men det var några som fick söka sina anhöriga på sjukhus. Och det var några som aldrig kom att få höra rösten på sina älskade igen. Stockholm och Sverige visade samtidigt i fredags så många svar. Så många starka budskap som jag finns här om du behöver det. Är det någon som behöver mat? Jag har mat. Är det någon som behöver ett rum för natten? Kom till oss. Och allt, det var en stark signal. Det kanske starkaste vi kan skicka till varann i svåra tider. Du är inte ensam. Du är inte ensam. Och inom kort idag nu så samlas många människor idag på Sergels torg för att manifestera precis detta och visa sammanhållningen att vi kommer aldrig, aldrig att låta oss knäckas av denna terrorism. Aldrig. If you don't represent women in politics,